Du jagar efter en industriell router med metallkapsling som klarar industriella protokoll och sitta utmonterad någonstans långt ut där den är svår att komma åt. EN2000IR kan vara modellen för dig. Häng med, ska jag berätta mer. EN2000IR är en 4G-router med metallkapsling och dubbla Ethernet-portar. Den har en snabb LTE-uppkoppling och har stöd för upp till 150 megabit per sekund. Den här routern, den har till vad som RS-422 och RS-485, vilket gör den lätt att integrera även i äldre industriella system. Routern har en kraftfull processor, vilket gör det möjligt att konvertera från Modbus och andra industriella protokoll i realtid. Den här routern, som jag sa, är anpassad för installation ute på platser som är svåra att komma åt. Den har en molntjänst som heter EnCloud, vilket gör det möjligt att fjärradministrera och fjärrkonfigurera routrar och få varningar om någonting är fel i en router som sitter monterad på en speciell plats. Den här routern har både brandvägg och VPN-stöd och den har också stöd för IPsec. Den har en bra säkerhet med andra ord, vilket är viktigt inom industriella applikationer. Routern kan utrustas med Wi-Fi och den här routern har en mycket kraftfull Wi-Fi-del med både stöd för 2,4 och 5 GHz Wi-Fi. Och den har en bra kapacitet, den kan hantera hundratals användare utan något som helst problem. EN2000, den har ju dubbla Ethernet-portar och här kan konfigureras som LAN eller WAN, alternativt vara på samma nätverk. Om man har den som LAN och WAN så kan routern då stå som standby till en annan router till exempel, eller ta över om en fiberuppkoppling slutar att fungera. Så för att summera, EN2000IR, det är en robust metallkapslad router med dubbla Ethernet-portar som kan monteras på din skena och som har Wi-Fi och RS-232 och RS-485 som tillval. För mer information om den här routern, besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!